Välkomna hit till Gamla Uppsala museum. Ni som tittade igår, ni kommer kanske ihåg att vi har ju en tidsmaskin här på museet som kan åka tillbaka i tiden och hämta hit någon som levde förr. Så vi har ställt in den nu på vikingatid. Ska jag snurra på hjulet, ska vi se vem som kan komma hit. Men vad är det här? Vem är du? Vart är jag någonstans? Du är i Gamla Uppsala. I Uppsala? Ja, i Uppsala. Okej. Ja, men där bor jag ju. Så det ser lite konstigt ut bara. Ja, men du är i framtiden nu. Jaha, ja, det är därför jag har så konstiga kläder. Okej. Välkommen. Vad tack. Kul att du är här. Vad heter du? Estrid heter jag. Estrid, vad fint namn. Tackar. Det ser ut som du kanske var på väg någonstans nu när vi fångade in. Jag ber om ursäkt om det förresten. Helt okej. Okay. Jag var på väg ner till ån faktiskt och jag tänkte kamma lite ull. Min dotter har vuxit ur sin särk igen. Jaha. Så jag behöver göra en ny. Okej, hon växer fort. Men så du har lite ull här. Var har du fått ullen ifrån? Det är från våra egna får. Vi har en stor gård nära ån som vi har får och sånt där på. Så då klipper jag ullen och jag kammar den och tvättar den. Och sen så tar jag och spinnar den till långa garntrådar. Och sen väver jag och färgar. Så här är lite rött garn från krapprot. Den ser vass ut den här med det. Ja, det är aktar i sig ute. Är det en till eller? Ja, två stycken. Ja, okay, så man, två stycken behöver man. Ja, spännande. Ja, men det här verkar vara jättemycket jobb. Ja, jättemycket. Det måste ju ta liksom all tid du har, så det här måste ju vara ditt jobb då, som du gör de dagarna. Nej. Det här bara gör jag bara när jag har lite extra tid över. Jaha. Vi har en stor gård så jag måste ta hand om fåren och grisarna och korna och hästarna och hönsen och barnen och hela gården. Så det är mycket jobb. Jag går upp tidigt och lägger mig sent. Det låter tufft. Det är mycket att göra. Men finns det någonting som du inte kan göra som du skulle vilja göra? Ja. Nu är barnen små och det är mycket jobb, men jag skulle vilja resa. Ja, lite semester, vila upp dig lite, åka till Kanarierna kanske. Vila upp mig skulle jag vilja göra, men jag vet inte vad semester eller Kanarieöarna är. Mm. Jag skulle vilja ta ett stort skepp, åka på Valens väg bort, kanske via Holmgård, kanske ner till Särkland, kanske till och med Miklagård där. Det skulle jag vilja se. Mm. Ja. Det är som en stor stad, eller? Ja, jag har hört att det är massor av folk. Oj. Okej. Ja, men det låter ju superhäftigt. Vi får hoppas att den här drömmen då går uppfylla sig så att vi får göra det. Ja, det var ju kul. Ja, kanske när barnen är äldre. Men du verkar väldigt mycket att göra så jag tycker vi ska inte störa dig längre. Det var jättekul att du ville hälsa på här i framtiden. Ja, kul att se hur konstig jag har blivit. Ja, nu vill jag hem. Okej, tack så mycket Estrid. Ha det så bra. Hej då, fram tills nästa. Hej då.